heter Ellen och det här är min pappa, även känd som min assistent Tarek. Tjena hejsan. Tjena hejsan. Vad ska vi göra idag för någonting? Jo, idag tänkte jag att vi gör kattpizzor. Oh, kattpizza? Ja då. Nice, ja då. Det gillar vi. Boom, bing! Och jag tänkte vi börjar med såsen och till det behöver du krossade tomater och tomatpuré, vitlök och salt, sist men inte minst oregano och olivolja. Det är bara att slänga i alla ingredienser här och sen mixa det med stavmixen. Lite krossade tomater, sen så häller vi i lite tomatpuré, lite olja, lite oregano och så lite salt. Vitlöken. Då var tomatsåsen klar här. Jättefin! Och det är dags att göra pizzan. Och det här är det du behöver. Ost och skinka, champinjoner och grön paprika. Och sist men inte minst, pizzadeg. Och jag har köpt en färdig pizzadeg för att det är snabbt och enkelt. Nu ska jag skära ut pizzan i rutor. Så nu ska vi göra öronen. Och det enda du gör då är att trycka ner lite här. Och sen så gör vi små spetsar. Som öronen. Så där har vi två små öron. Pizzorna är klara. Smaklig måltid!